Ja, och det är bra. Det är så bra att det är 1-0 till Elfsborg efter mycket om och men framför strafflinjen. Ja, det är väl Anders Svensson. Jag ser vid reprisen. Bayramis frispark. Nickas nästan undan av unger spelare, men säger han där, Anders Svensson, både en gång och två gånger, och nickar sen in bollen. Men så fort han närmar sig boxen, Anders, så möts han av tufft fysiskt motstånd och tvingas lägga bollen i sidled. Här kanske Bayrami. Ja, det är bra spelat. Ishizaki först på den bollen och kan det bli 2-0. Jajamän! Vi har 2-0 efter ett briljant förarbete av Bayrami, är det väl. Men det är vackert av Ishizaki som kontrollerat skickar in bollen i nät. Här ser vi Ishizaki först. Bayrami lättar den vidare och ja då, elegant. Mycket elegant av Elfsborg. I den 83 minuten blir det alltså 2-0 till Elfsborg. Florén tar hjälp av Ishizaki. Ishizaki som gör det bra. Ishizaki gör det mycket bra. Och det är så bra att det är 3-0 till Elfsborg. Ishizaki hittar Denny Avdic som inte behöver göra mycket där. Han kan ganska enkelt raka in Elfsborgs tredje mål. Och det är ju viktiga mål man gör nu. Det är ju så viktigt det här målet. Det kan vara ett sånt här mål som kan vara det avgörande i ett sånt här dubbelmöte.